Ska vi vinka? Ska vi vinka till Jojo? Nej, jag vill inte. Ska vi vinka? Sandra, varför är du ledsen? Ja, vad gjorde du för hon som inte ville på? Nej, du behöver inte det. Hej Kaido, vad är det för något? Du måste låta mig trycka, Kaido. Tom Kaido. Du får inte. Det får man visst det. Nu är den där fulungen. Nej, han är inte ful. Klipp bort nu. Nej. Jo, du måste låta mig trycka. Kom, Tom, man får inte slå.